säger Leon. Hur ska vi komma hem egentligen, Mira? Pappa måste ju undra vem vi är. Ja, jag vet faktiskt inte, svarade Mira, men vi åker ju rätt fram i alla fall. Alltså vilket sväng, 1920-talet verkar vara oerhört piffigt och svängigt. Men visst fanns det gangsters på den tiden också. Mira började fundera på det Leon sagt tidigare. Tänk om de inte skulle hitta hem.